Vi hade ju ett starkt fjärde kvartal med en tillväxt på 23% mot föregående år och även en god lönsamhet, en dubbel vinst mot föregående år, vilket vi då var nöjda med. När vi tittar på året som totalt sett så hade vi en försäljning som var 11 miljoner lägre än föregående år. Och den beror ju till stor del på försäljningen vi hade med AJ's 5-serien i början på året. Vi hade ju närmare 4, 5, 6 månader nästan utan försäljning som då drabbade oss rätt hårt. Sen har vi haft en fin marginalutveckling under året också, till stor del också tack vare AJ's 5-serien. Så vi har ju gått från 41% upp till 44% på det här året och det är också någonting vi är nöjda med. Samtidigt så har vi genom IVA-konceptet stärkt vår position väsentligt inom telekommarknaden och inte minst de två sista avtalen här nu i maj-juni visar ju att vi är på rätt spår som bolag. Så i en marknad som till stor del har präglats av turbulens och där många konkurrenter har gått från tillväxt och gått in i väggen för att säga så och fått rätt så betydande problem med förluster så har vi klarat oss rätt bra. Så summeringen med att vi landade på 8 miljoners vinst för året, det känner vi oss relativt nöjda med, givet omvärldsfaktorerna. Det betyder mycket och framför allt så betyder det att vi nu har kommit in i USA på rätt sätt genom respekterade och väletablerade aktörer. Vi har ju, som jag beskriver i rapporten, under många år varit fastlåsta i ett tidigare avtal som har gjort det svårt för oss att agera på den amerikanska marknaden och inte kunna approchera den här typen av aktörer. På det sättet så förändrar det här situationen väldigt, väldigt mycket för oss. USA är ju en väldigt viktig hörlursmarknad globalt sett. Det står för 30% av världens hörlurskonsumtion. Men den är också kontrollerad av väldigt, väldigt få aktörer. Det här med att vi nu kan agera mer fritt på den amerikanska marknaden ger oss helt andra möjligheter att nå ut till de här aktörerna. T-Mobile är ett sådant exempel. Det faktum att T-Mobile väljer varumärket Jays i sitt core audio-sortiment i 3000 butiker är ju också en tydlig markering till övriga aktörer i USA om vilka varumärken man ska satsa på och hur vi ska agera. Och det ger oss en bättre förhandlingsposition på den amerikanska marknaden. Så jag skulle säga båda avtalen, både det vi gjorde med T-Mobile och Mobilistic och tidigare också med Microsoft Stores, är väldigt viktiga steg för Jays i vår fortsatta utveckling. När det gäller Mobilistic specifikt, som vi signade här bara för några dagar sedan, så är de kända för att vara väldigt, väldigt duktiga i butiksmiljö. De drifter själva en mängd telekombutiker och det kommer att ge oss möjlighet att agera på ett helt annat sätt i amerikansk retail. Så jag skulle säga att de här två, tre avtalen vi nu har signat kan få en betydande, ska säga, effekt för vår utveckling på amerikanska marknaden framöver. Ja, vi har ju haft en fransk distributör som under lång tid har gjort ett väldigt bra jobb för Jays och gjort ett betydande arbete i att utveckla Jays affär och vi har varit väldigt nöjda med det. Förändringen som nu uppstod här för några månader sedan var av mer bolagsrättslig karaktär, hvor vi var tvungna då att hitta lösningar för att säkerställa vår fortsatta framgång i Frankrike. Det är det vi då också beskriver i rapporten. Så under sommaren här så kommer vi då påbörja leveranser direkt till retail i Frankrike. Och således så säkrar vi alla våra affärer i Frankrike direkt med kunderna. Totalt sett så ser vi att detta är för oss en naturlig utveckling på en marknad som vi har idag en stark position. Vi ser att vi kan utveckla våra affärer ännu mer. Totalt sett så kommer Frankrike vara en referensmarknad för oss när det gäller vår fortsatta europeiska utveckling. Det kommer säkert att ta lite tid innan vi ser full effekt av förändringarna, men vi har god tilltro till att vi är på rätt spår i Frankrike och att vi kan fortsätta den fina resan vi har gjort i Frankrike. Ja, rent konkret så innebär detta att vi på samma sätt som vi har gjort i Norden kan få direkt access till retail och driva varumärkesdrivande aktiviteter och således implementera samma typ av strategi som vi har haft på den nordiska marknaden. Vi är som sagt övertygade att detta är rätt väg för oss att gå i Frankrike.
Generellt så tror vi att marknaden kommer att mogna. Konsumenterna väljer dyrare produkter, mer funktionsinriktade produkter och det är en generell trend som vi ser över hela världen. När det gäller den europeiska marknaden så ser vi där att tillbehörsprodukterna blir viktigare. Stor del av retail har lönsamhetsproblem och då blir tillbehör och då framförallt hörlur blir viktiga områden att fokusera på för butikerna. Och där ser vi en tydlig trend att man också går mot stabila produkter. De varumärken som efterfrågas av konsument får också större yta i butikerna. Och detta är någonting som är väldigt, väldigt tydligt på flera marknader. Tar vi den amerikanska marknaden så är ju den, där ser vi att operatörerna kommer att få en ny roll. De börjar nu fokusera allt mer på, också på tillbehöret av samma skäl att idag så är ska säga, abonnemangsförsäljningen och terminalförsäljningen är separerad. De behöver inte lönsamhetsfaktorer för sin retail och då blir också tillbehör ofta en lösning för dem. Exemplet med T-Mobile som nu satsar stort på sin core audio, borde vi då ta en plats, är ju ett exempel på detta. Och det är en tydlig trend i marknaden på den amerikanska marknaden. Tar vi den asiatiska marknaden så kommer den vara mer konsumentdriven. Konsumenterna är inriktade på hög teknologi, hög funktion och vi tror att det kommer att fortsätta att vara så. Så där är det betydligt mer så att säga, konsumentens val som driver och de stora kedjorna är inte lika dominerande. Det är mycket mindre butiker och konsumenterna som styr. Men generellt sett så går det mot mer mot högkvalitativa produkter. Premiumsegmentet kommer att fortsätta att utvecklas. Och vi ser överhuvudtaget att Jason bolag är väl positionerade i den ska säga, relativt brokiga värld som vi nu har att agera i. Först och främst så vill jag poängtera att den negativa tillväxten vi haft under innevarande år till stor del beror på den försenade introduktionen av AJS 5-serien. Som sagt, vi hade en 4-5-6 månader nästan utan försäljning som då är en av huvudorsakerna till detta. Och ovanpå det så var ju Asien en tuff marknad under förra året, men där har vi då sett en fin tillväxt sista kvartalet. Och vi har också haft våra franska bekymmer som har påverkat innevarande år. Nej, med det sagt så ser vi en mängd faktorer som kommer att bidra till tillväxt för bolaget framöver. Det första är ju IVA-konceptet som introducerades under föregående år, där vi idag har på ett tydligt sätt och så unikt globalt positionerat oss med hörlurar för alla tre operatörssystemen. Och de senaste avtalen, bara de senaste månaden, visar ju på kraften i det konceptet. Vår tunga aktörer då väljer att ta in Jays på samtliga butiker. Och detta är för oss väldigt, väldigt viktiga signaler när det gäller att få fart på tillväxten. Det andra som jag skulle vilja nämna det är att vi kommer ha ännu mer fokus på premiumsegmentet. Det är det området inom hörlurar som har den bästa tillväxten och vi ser att nu när marknaden mognar så kräver konsumenten än mer och där är också Jays väldigt väl positionerade. Och inte minst vår kommande produktlansering kommer att stärka varumärket än mer som premiumaktör. Den tredje faktorn jag vill nämna när det gäller tillväxt det är ju de nya möjligheter vi får på den amerikanska marknaden. Vi har ju då under ett antal år varit låsta i ett exklusivitetsavtal som har förhindrat oss i att approchera andra aktörer. Och än en gång så visar ju de senaste månaderna här att det finns goda möjligheter på den amerikanska marknaden för oss att agera på samma sätt som vi har gjort på andra marknader. Och där har vi stora förväntningar om att det ska komma tillväxt på bolaget närmaste året. Den sista punkten jag vill nämna det är att vi har under de här åren byggt upp ett effektivt bolag som är väldigt kostnadseffektivt med hög kompetens inom produktutveckling, affärsutveckling och marknadsföring. Och det finns en väldigt exponentiell effekt i vår affär. Det faktum att vi växer betyder inte att vi behöver växa när det gäller antal personer. Affärerna blir större, kunderna blir större och vi får mer och mer professionella partners. Och de här fyra faktorerna sammantaget, IVA-konceptet, vi har premiumsegmentet, vi har amerikanska marknaden och vi har det faktum att vi är väldigt väl positionerade med en väldigt låg kostnadsprofil, gör att vi ser att det finns goda möjligheter för oss att agera
som vi vill på en marknad. Vi behöver inte all försäljning, vi kan styra så vi får bra försäljning och på det sättet får en tillväxt som är hållbar och så långsiktigt.